Kære nordiske kollegaer, representanter for Nordisk råd, oppleggsholdere og alle der følger med over nettet. Hjertelig velkommen til denne digitale paneldebatt om covid-19 og Norden. Den aktuelle krise har satt dype spår i våre samfunn. Den har satt nasjonale myndigheter, sunnhetsvesener, erverv og enkeltpersoner i Norden under et enormt press. Og den har påvirket det nordiske samarbeidet, vår mobilitet og vår gjensidige åpenhet. Det finnes ingen dreiebok for håndteringen av den aktuelle krisen. Derfor har vi, regeringene og parlamentarikere i Norden, vært nødt til å finne nye løsninger på hittil uforutsette utfordringer. Siden krisen startet tilbake i mars måned, det samarbeidet og utviklet erfaringer på mange områder. Også iblant samarbeidsministrene. Men det også oppstått nye grensehindringer og utfordringer. Det giver anledning til å se på hvor det nordiske samarbeidet kan styrkes. Hvordan har vi håndteret krisen i Norden inntil videre? Hvilke konsekvenser har krisen haft, og hvilke konsekvenser kan den få for det nordiske samarbeidet, og hvordan kan det nordiske samarbeidet brukes til å håndtere kriser av denne slags? Det disse spørsmålene vi skal komme litt nærmere inn på i dag. Vi skal se nærmere på hvilke utfordringer det hvilke muligheter vi har, og ta hull på diskusjonen om mulighetene for samnordisk krisehåndtering og fremover. Det derfor at vi arrangerer denne digitale paneldebatt som vil analysere den nordiske håndtering av covid-19-krisen, og som jeg håper vil bidrage til den nødvendige diskusjon om krisehåndtering i det nordiske samarbeidet. Planen var opprinnelig at vi skulle sitte samlet her på Færøyene i dag til en covid-19-konferanse. Det viste seg dog hurtig etter sommeren at det ville ikke kunne lade seg gjøre. Vi har derfor valgt at utsette den egentlige koronakonferanse til neste år, når det forhåpentlig kan lade seg gjøre at avholde konferensen. Denne digitale paneldebatt så en forløper til koronakonferansen i 2021. Jeg ser frem til å få noen gode opplegg, god diskusjon og gode spørsmål i løpet av den neste halvannen time. Det godt å se dere alle sammen, og hjertelig velkommen. Takk til Kai Leo Holm Johansen, færøysk samarbeidsminister. Vi börjar med 3 spennende spesialister som vil gi innledende innlegg om emnet og sette rammen for diskusjonen i dag. Det blir mulighet for å stille frågor senere under arrangementet. Frågorna kan stilles under kommentarfeltet på YouTube-eventet, men også direkte på mailadress. Adressen kommer på skjermen senere. Vi börjar detta eventet om krishåndtering og nordisk samarbeid på engelsk. And now I will turn to English and ask Dr. Hans Kluge from WHO to give his presentation. The rest, this will be in English, and then we will have another one in English, but the rest will be in Scandinavian. Dr. Hans Kluge, welcome to our conference. The floor is yours. Thank you. Dear ministers, colleagues, good afternoon. I am very grateful for the opportunity to join this meeting today amidst of the ongoing pandemic. We meet at a critical the epicenter of the crisis. The Nordic countries are seeing varied trends in COVID-19 cases, but all require sustained action. Since September, Denmark has seen continued high incidence growth across all ages. Finland has seen a similar increase
mostly in younger age groups, but less visible than in many other countries. In both, hospitalizations remain lower than the first wave. In November, Norway began to see significant increase in cases across all age groups, including in the over 80 years cohort. And Sweden has also seen a significant increase since November, including an increase in deaths. Iceland has controlled the autumn peak seen in September and October, maintaining low incidence and only reporting 26 deaths during the entire course of the pandemic so far. Benefiting from support from the other Nordic nations, the Faroe Islands, Greenland, and Åland have managed to control spike in cases. It is encouraging that testing rates have increased across all your countries and adherence to basic measures continues, including the use of masks. In fact, our partner, the Institute for Health Metrics and Evaluation, estimates that if universal mask coverage at 95%, like in Singapore, were attained in the next weeks, we could save 221,000 lives by March next year in the European region. The generalized wearing of masks, together with strict control on social gatherings, is one of our best lines of defense. As you're all aware, we continue to see disruption on a scale that 1 year ago would have been unimaginable. Responding has been complex, and it's becoming clearer that vulnerable and marginalized continue to carry the heaviest burden. Despite the challenges, we have learned a great deal, and we are now much better equipped to respond to the challenges that COVID-19 is bringing to our communities. I have been impressed by the response in the Nordic countries. Your hybrid strategies that focused on epidemic control while minimizing the adverse impact on people, business, and society have preserved livelihoods while saving lives. When called for, difficult political decisions have been taken with commitment to honesty and transparency with all your citizens, including young people. You have shown the world the spirit of solidarity. Your generous support of emergency medical teams, including to some of the most marginalized communities in the refugee camps in Greece, is an example to the world. With the unique challenges faced in Iceland, Greenland, and the Faroe Islands, small island nations, the support provided by your neighbors have shown the benefits of Nordic cooperation. WHO is committed to ensuring the full representation of small island nations in the COVID-19 response and beyond. And we advocate for ensuring your seat at the table. Overall, the inclusive approach taken in Nordic countries has meant that communities have been engaged in the response. They trust you because of decisive and clear actions taken from the outset. We now sit at a critical juncture in the pandemic where we must redouble our efforts to fight virus transmission while addressing plans for our long-term recovery. To this end, I propose 3 considerations today. First, the need for strong health systems based on primary healthcare accessible by all. Second, the opportunity brought by elevating health on the political agenda. And third, the strength of solidarity. The first one, COVID-19 bluntly revealed the weaknesses in our health systems across the entire WHO European region. In the early days of the pandemic, we were not prepared, as even the strongest systems were overwhelmed. As we continue to grapple with this crisis and brace for future pandemics, it is important to every sector that our health systems are resilient. Central to these efforts is our health workforce.
by acknowledging the value of the health and social care workforce and prioritizing their health and well-being, particularly through mental health and psychosocial support, we can guarantee stronger future health systems. We must nurture our workforce. Alternative service delivery platforms, including digital and remote services, will enable health systems to respond in the way we need. I was very pleased to see the advances in digital health in the Nordic region, including through online training programs for contact tracers and remote health services to help people stay home and healthy. Sustained investment and political prioritization of these innovative measures will be essential to prepare for future pandemics. We have a shared commitment to preventing social inequality and avoiding the marginalization of vulnerable people. Central to my mandate as the Regional Director of WHO Europe is the commitment to leaving no one behind. Our program of work for the next 5 years, United Action for Better Health, was adopted by all 53 of our member states amid this crisis and operationalizes this commitment to leaving no one behind. Putting equity first includes efforts to ensure access for all to medicines, vaccines, and health products. To meet this objective, WHO Europe and the Government of Norway, through close collaboration with the Norwegian Ministry of Health and Care Services and the Norwegian Medicines Agency, has launched the Oslo Initiative, an 18-month program of work that will culminate in a high-level technical meeting in Oslo in March 2022, where a new vision for collaboration between the public and private sector will be proposed to ensure better access to effective, novel, and especially affordable medicines and vaccines. As we anticipate the release of the European Commission Pharmaceutical Strategy for Europe, we need to consider the opportunities we have in this region to increase presence and leadership in the global pharmaceutical stage, not the least to maintain security of supply as we face future threats. WHO Europe is mobilized to collaborate with considerable expertise that exists in the Nordic countries to support these efforts in the face of growing health challenges. Which brings me to my second point, supporting efforts on the ground by elevating health on the political agenda. I am very grateful for the opportunity to meet with all of you today, ministers, as ministers of varied sectors in your countries. This demonstrates how COVID-19 has forced us to consider health everyone's responsibility, as key to the security of our countries and as pivotal for our economic prosperity. Central to this is an opportunity to pioneer new approaches if we are to adequately deal with this pandemic and protect our communities from future health emergencies. At the heart of these approaches is a need for integrated cross-sectoral action that results in structural change. And I believe this can be done through elevating and social care as a political priority in the policy arena. To this end, I have established an independent structure by which expert and political voices are combined. The Pan-European Commission on Health and Sustainable Development, chaired by Professor Mario Monti, previous Prime Minister of Italy and previous EU Commissioner, brings together high-caliber experts from a range of fields, including economics and life science, government, as well as leaders of the business community and financial institutions. We are deeply encouraged by the inclusion of commissioners from Nordic countries, including first female president of Finland, Tarja Halonen, former Danish Prime Minister, Helle Thorning-Schmidt, and Dr. Anna Stavdal from Norway, President-elect of the World Organization of Family Doctors. I tasked this commission to look forward through the impact of the pandemic
with a view to offering guidance on how to invest in social care systems for the benefit of all sectors. I'm looking forward to updating you on the progress of the Commission as the process unfolds. And finally, my third point. The success of these efforts hinges on our commitment to solidarity. 2020 has been an extraordinary and challenging year where we have learned that international solidarity is not an option, but a prerequisite for an effective response. Where solidarity has failed, the response has failed. We are better together, stronger when unified, and most successful when collaborative. The promise of a vaccine is leading to unprecedented unified responses and recovery efforts, with solidarity as the cornerstone. I am encouraged by the Nordic response to the ACT Accelerator and the COVAX facility. As I always say, no one is safe until everyone is safe. If you can effectively and equitably distribute the vaccine globally while maintaining collective efforts to tackle vaccine hesitancy, there is much to be hopeful about. This reflects the clear need for united efforts behind innovative research and collaboration between public and private sectors. And I believe that the Nordic countries have a pivotal role to play in this space. The very structure of Nordic cooperation is a vital tool in pandemic response and recovery. As the former Swedish Prime Minister Olof Palme said, quote, "There exists no they and we, only us. Solidarity is and has to be indivisible," unquote. WHO Europe remain your steadfast partners in this effort to work across borders, sectors, and industry. It is our most promising way through this crisis and the foundation to navigate the challenges ahead. Thank you very much. Thank you, Dr. Kluge. And we have a very quick question from the Cooperation Minister in Åland, Island. Here you are, Åland. The floor is yours. Thank you, Dr. Hans Kluge, for a good and interesting speech. Åland is a small autonomous island, and since Åland has been very affected of the border control, I have a question. According to Article 43 in the International Health Regulation, countries may implement additional health measures that what WHO recommends, as long as those measures are based on scientific principles, and as long as they are not more restrictive or international traffic or not more invasive or intrusive to persons that reasonably available alternatives that would achieve the appropriate level of health protections. Does the WHO Regional Office for Europe think that the Nordic countries have followed the international health regulations when implementing border controls and travel restrictions? Has there been enough scientific support for prohibiting healthy people from crossing the Nordic country border as compared to other available measures to control the pandemic? Dr. Hans Kluge, if you can answer, the floor is yours. Thank you very much, Minister. And I would say, first and foremost, every single country in the world has done a lot of good things and got some things wrong. No one got the answer, including the World Health Organization. So in that sense, it's very important, as you say, to look forward and learn the lessons. Dr. Tedros has established the independent panel review to look at the lessons learned, including what you mentioned, a review of the international health regulations. I think for the Nordic countries, we had regular interaction with the ministers of health in a very free, frank, and friendly way. But of course, as you know, WHO can only go that far, right? Because this is ultimately a national competency. And the key issue in some countries was the sharing of data, and that in the Nordic countries has been exemplary. I give you a very concrete example recently on the mink situation in Denmark, where I was also part of the expert group looking at the genetic sequencing. On the traveling, this has been a very hot issue. And my take is that
the recommendation in the beginning, not to stop any international travel, was the right one, but to strengthen the public health measures upon exit and entry, because the virus does not respect any borders. So you can never hermetically close any borders. So the key issue is to strengthen the basic measures at the cross points. But I will be more than happy to sit with the experts and go a little bit more into detail. Thank you. Thank you, Dr. Kluge, for those closing remarks. And now we will continue in Scandinavia. Vår næste gæst, han lokal her på Færøerne. Det Dr. Paul Weie, som har vært en av hovedpersonene i vår kamp mot korona. Velkommen, Dr. Weie. Takk skal du ha. Det deltagere i dette møtet, det parlamentarikere og ministre. Jeg ble bedt om å tale om mine erfaringer med koronaen på Færøyene, hvordan jeg bedømmer forløpet som det har vært inntil nå, og det vil jeg gjøre her rett kort. På Færøyene hadde vi det første tilfellet den 3. mars, og det siste i første bølge den 22. april. Heldigvis var vi klar her på Færøyene med PCR-testning, altså den der halspåtning, hvor man undersøker for RNA fra virus, og det var vi klar med allerede før første tilfelle. Vi var nemlig i den situasjonen at vår fødevarekontroll undersøkte virus fra lakseoppdrettet, hadde gjort det lenge, og de kunne med informasjoner fra Kina allerede i januar sette testen opp her på Færøyene. Så vi var klar og hadde en rimelig stor testkapasitet i forhold til landets størrelse. Færøyens landstyre bebudde en nedlukning av det offentlige sektor fra mandag den 16. mars. Det var skoler og barnehaver ble lukket, og de som kunne arbeide hjemmefra ble anbefalt å gjøre det. Og denne nedlukningen ble allerede avviklet gradvis i løpet av april og mai. Og siden har samfunnet stort sett fungeret normalt. Vi har haft en anbefaling, det var en anbefaling, det var ikke en lov, en anbefaling om at forsamlinger på mer enn 100 personer ikke burde forekomme, og at vi anbefalede at folk holdt en avstand, en sosial avstand på 1 meter, og hvis de sang sammen, så skulle det være 2 meter. Ellers håndhygiene og de samme prinsippene som alle kjenner. Vår epidemilovgivning tillot kun tvungen testning av personer som ankom til landet og som kunne være potensielt smittebærende. Dessuten tillot loven at vi kunne tvangsisolere, altså i karantene, de syke, den som ble koronapositive. Men bortsett fra disse foranstaltningene har alt det forebyggende arbeidet bygget på frivillighet og iherdig kommunikasjon. I begynnelsen krever det en testning for covid, en henvisning av en lege, en allmennpraktiserende lege, men dette krav det ble siden lempet til fritestning. Alle kunne gå til en teststasjon, det var i augusti, og det var gratis. Allerede i midten av juni var det også mulig å kjøpe en PCR-test fra et privat laboratorium. Testkapasiteten ble således kraftig ekspanderet, således at det kunne dekke efterspørselen og levere resultater innenfor 24 timer. Landslegen på Færøyene kontaktet alle smittede, og de ble anbrakt i karantene i de første 14 dager. Nå det så blitt forkortet til 10 dager. Og landslegene oppsporet også alle kontakter 2 dager tilbake i tiden, dem som hadde vært tett på, og de ble anbefalt å gå i karantene. Vi kunne ikke vi kunne ikke si det med loven i hånd, men vi kunne si til dem at det var en anbefaling, og resultatet viste da også at alle som fikk den anbefaling faktisk kom i
i en selvisolasjon. En senere undersøkelse av antistoffer for korona i deres blod viste at smittehyppigheten i denne gruppe av kontakter var 10 ganger høyere enn blant kontaktpersonene i befolkningen, blant personer i befolkningen i alminnelighet, altså 10 ganger større hyppighet i den frivillige karantenegruppe i forhold til den generelle befolkningen. Hvilket betyder at det var en god foranstaltning, fordi disse personene ville ellers ha gått fritt om i samfunnet og brakt smitten videre. Fra 20. juni da fikk vi en tvangstesting av alle som kom til landet med fly og med ferje og med skip, altså alle som kom til Færøyene. Men på tross av mange advarsler i mediene fra myndighetene, fikk vi så et stort utbrudd i forbindelse med vår feiring av Olai, det er en nasjonal festdag, og det er en stor sammenstimling av folk fra hele landet, og også gjester fra utlandet. Men det ble dog mulig at bekjempe dette utbruddet effektivt i løpet av 2-3 uker. Vi hadde et efterfølgende utbrudd i oktober, men det ble likeledes inndemmet og elimineret, således at vi i dag, her i slutningen av november, kun har 2 personer smittede. Efter de store utbruddet i oktober-november i Europa, anbefalede myndighetene også at personer som kom til Færøyene låt seg teste. Det var ikke et krav, men det var et ønske. Opp til 3 dager før de gikk ombord på et fly eller ferje, og man har frarådet fester med mer enn 20 deltagere. Det samlede antall smittede på Færøyene har vært 500, men det har vært utført i alt godt 165 000 test, og landets befolkning er jo, som vi vet, ikke mer enn godt og vel 50 000, altså 3 ganger landets befolkning er blevet testet. Vi har ingen døde, og vi har kun hatt ganske få innleggelser, og kun 3 personer har vært på intensiv avdeling. Vi har tilbudt alle koronapositive fra den første bølgen i foråret, eller i våren, en undersøkelse av senfølger. Det har vi gjennomført. Vi har undersøkt 2 ganger en undersøkning av mørketallet, det vil si at vi har tatt 1500 personer fra folkeregister tilfeldige og undersøkt deres antistoffstatus. Det viser at mørketallet er lavt, hvilket betyder at det er forskjellige antallet av koronapositive som vi har registrert, er man tett på det virkelige tallet som er i samfunnet. Så kan man spørre, hva skulle så disse gode resultater, som er oppnådd stort sett på frivillig basis? Det vil jeg så si at en gratis test til alle uten ventelister og svar innenfor 1 døgn har vært en vesentlig ting. At vi har fått alle smittede i karantene er også en viktig ting. En oppsporing av alle tette kontakter som ble anbefalt karantene har også vært vesentlig. Og så denne tvungne testning av det tilreisende til Færøyene. Efter mine begrep har det vært avgjørende. Og en anbefalet test på 6. dagen efter ankomsten har også vært vesentlig i smitteforebyggelsen. Det har vi sett fordi vi har identifiseret flere som først blir positive efter noen dager efter ankomsten til Færøyene. Så vi kan spørre, hva har vi lært? Vi har lært at det kan lade seg gjøre å få en befolkning til å medvirke frivillig. God og rikelig kommunikasjon til befolkningen er viktig, og dessuten er det lett. Dessuten er en lett og personlig adgang til å spørre om konkrete tvilsanliggende er viktig. Og til sist, en testkapasitetens rikelighet og lette og gratis adgang til den har vært den avgjørende sammen med tvungne test ved landegrensen. Så alt i alt har vi haft kan man si, gode erfaringer av den rikelige testing og den konsekvente karantene, samt at vi har passet på ved landegrensen. Takk for det. Så sier jeg takk til dr. Paul Weie. Og jeg kan ikke se noen spørsmål her, så Paul har svaret utførligt på alt her, så vi får se senere.
Så Og du kommer den her vejen, så jeg fortæller det også bak ved kameraet. Så stiller vi om til, vi fortsetter på engelsk, eller presentasjonen blir på engelsk, men jeg har hørt at vi kan tale skandinavisk til ham. Det Lasse Ilka som medlem i Svalbardsgruppen og seniorrådgiver i det finske Sunnhetsministerium. Lasse Ilka, velkommen her til Færøerne via Finland. Ordet ditt. Thank you. And ladies and gentlemen, and dear ministers and Nordic friends, greetings from Helsinki. Thank you for inviting me to have this brief presentation about Nordic collaboration in social and healthcare. The COVID-19 pandemic is an example of cross-border crisis. International and especially Nordic collaboration and its development are very important. Nordic cooperation has a well-established form in the preparedness of social and healthcare. For nearly 20 years, a specific working group has been in operation, which is called the Svalbard Group, on the basis of the location of its starting meeting in 2001. This group has had web meetings also during this pandemic period. Cooperation in social and healthcare preparedness is active in everyday life. I could mention, for example, the Nordic burn patient mechanism, which has been activated last time in summer 2020. The burn mechanism means that the Nordic countries can distribute patients or send expert assistance to each other. I can also mention the work carried out for years in the standardization and benchmarking of the out-of-hospital emergency medical services data. That work has made it possible to develop the emergency medical systems in a new way once the measures describing the activities have been uniformly defined. During such a pandemic as this COVID-19, the need to create and obtain an up-to-date situation awareness is emphasized. In a key role is to get actual and essential information and to share it. We are grateful that we have received up-to-date European and global information about COVID-19, for example, through the networks of the World Health Organization and the European Centre for Disease Prevention and Control. In addition to these networks, developed models for creating a national situational picture have certainly been taken into action in each Nordic country. For the situation awareness of the COVID-19 crisis, epidemiological and monitoring data are of course essential. How, for example, various measures affect the cause and incidence of this disease. In addition, information enabling foresight is needed, for example, on the strain and material readiness of the healthcare system. In practice, social and healthcare capacity will be tested in all significant disruptions in the society. The capacity of the healthcare system is highly dependent on personal and material resources. When developing Nordic preparedness cooperation, account must be taken of how resources could be allocated in the same way that has been done under the above-mentioned Nordic burn mechanism. This may mean, for example, the use of intensive care resources in collaboration. The strong basis for Nordic cooperation is similar types of patient treatment cultures
and management principles. We should consider how we could improve collaboration and join forces in the procurement and storage of the materials. I am thinking in particular medicines, medical devices, and protective equipment for social and healthcare professionals. In procurement processes, the Nordic countries alone are a relatively small player in the global market. Collaboration could bring significant benefits to everyone. Instead of stationary stockpiles, storage should consider the rotation of the material in the use of service systems. In addition to procurement, consideration should be given to the potential of Nordic production and production reservations. Denmark has chaired the preparedness cooperation in social and healthcare during this year. It has meant that we have had a lot of webinars and web connections. Finland will continue the presidency next year. We want to raise the aforementioned perspectives to the debate and to play an active role in the development of Nordic preparedness collaboration in social and healthcare. Thank you for your attention. Thank you, Lasse Ilkka fra Finland. Og jeg ser at det ikke er noen kommentarer eller frågor til den finske specialisten. Så går vi over i en hurtig runde til ministrene. 2 minutter har ni fått, og landene kommer at kommentere i alfabetisk rækkefølge. Så vi giver ordet til den nye danske samarbejdsminister. Velkommen, Flemming Møller Mortensen. Du må tænde for mikrofonen, Flemming. We will try again. Is it okay now? Ja, du må gerne tale dansk. Ja, det er godt. But I just want to say thank you to the two English presentations. Thank you very much. Tak til alle I andre, og en særdeleshed stor tak til jer på Færøerne. Det er rigtig dejligt, at vi kan have den her debat. Og vi ved jo godt, at det her er kun den første debat, for vi har givet hinanden håndslag. Vi har lovet hinanden, at vi vil følge tæt op, også når vi når længere frem, og det bliver dejligt, at vi også kan mødes fysisk. Vi er jo alle sammen hårdt ramt af corona, og Hans Kluge resumerede meget fint situationen i de nordiske lande med forskellighed, og det var dejligt også at høre indslaget fra Færøerne af, hvordan det er, man har haft held til ikke at have dødsfald, og kun ganske få, som har haft behov for intensiv terapi. Men vi har alle sammen mærket på egen krop og eget land, hvilke udfordringer vi har haft. I Danmark har vi lige været igen for første gang og skulle nedlukke særlige områder af Danmark. Det var minken, der ramte os hårdt, og vi måtte træffe meget alvorlige konsekvenser for et helt erhverv, men også for en lokalbefolkning, som ikke kunne rejse ind og ud af kommunegrænser. Vi er meget bevidste om, at det er gået voldsomt ud over rigtig mange, også jobsituationen. Jeg er meget enig, når Hans Kluge starter med at sige, at vi er stadigvæk i pandemien, og derfor har vi stadigvæk rigtig mange ting, vi gør hver især i egne lande. Men jeg vil også gerne sige her, at det er en stor glæde, at vi kan arbejde sammen i det nordiske samarbejde, som vi også gør. Og en af de helt store ting, som jeg glæder mig meget over, det er, hvordan vi hjalp hinanden på udenrigsministerniveau, da pandemien spredte sig, og vi skulle hente nordiske statsborgere hjem. Det tror jeg godt kan sige, at det står som en succeshistorie printet i rigtig mange her i Danmark.
Vi ved også, at det, at vi hver især har taget aktion på pandemien, har gjort, at vi også hver især måske har kunne opleve negative konsekvenser på tværs af grænserne. Og det er jo noget af det, vi også er enige om, at vi skal se nærmere på, når vi er kommet på den anden side af selve pandemien. Vi skal lære af krisehåndteringen, og jeg kan garantere her fra dansk side, at vi vil kaste rigtig meget energi og opmærksomhed ind i det, fordi vi skal vide, hvad det er, vi kan gøre bedre, når en pandemi rammer os næste gang. Men vi har altså, set med mine øjne, usandsynligt gode forudsætninger for, at lige nøjagtigt vores nordiske region kan og vil et samarbejde, som også kan blive en god læring for lande uden for Norden. Og vi er jo heldigvis også blevet enige om, at når vi skal komme ud af coronapandemien, og vi skal rejse vores samfund og vores region, så er vi enige om, at Norden har rigtig meget at byde på i forhold til lige nøjagtigt at fremhæve den grønne dagsorden og det grønne Norden. Minister, jeg er nødt til at bede dig om at fatte dig i kortet nu til det sidste. Det sidste, jeg vil sige, det er, at jeg synes som ny minister, at det er fantastisk at se, at vi er blevet enige om, at Norden skal være den mest integrerede region i verden, og lige nøjagtigt pandemien er en rigtig god given omstændighed at rejse sig på i den sammenhæng. Tusind tak. Så siger vi tak til Flemming Møller Mortensen, den nye samarbejdsminister i Danmark, og så stiller vi om til Finland. Välkommen till den finska samarbetsministern Thomas Blomqvist. Välkommen. Tack. Och tack för inläggen tidigare här. Det har varit intressant att ta del av experternas syn. Och också ett tack till det danska, färöiska och grönländska ordförandeskapet och till Kai Leo för inbjudan och initiativet i den här konferensen. Det är ju så att erfarenhetsutbyte är faktiskt kärnan i det nordiska samarbetet. Vi i Finland ser att det är naturligtvis så att den här pandemin har fört med sig en hel del utmaningar, också direkta svårigheter, till exempel för människor som lever i gränsregionerna, och det har påverkat också trafiken över våra gränser som vi är vana vid att ska vara utan något som helst hinder. Men vi i Finland ser också att det här situationen som vi nu har, vi lever ju ännu mitt i den här pandemin, så ger oss också nya möjligheter att utvärdera och utveckla det nordiska samarbetet. Pandemin har öppnat nya perspektiv i hur vi hanterar störningar i samhället och undantagssituationer tillsammans i Norden. Och jag tycker att covid-19 speciellt har visat hur vi måste jobba tillsammans gällande de här gränsöverskridande hälsoriskerna. Och samtidigt har vi kunnat samla erfarenheter som kan användas för att förbättra samarbete och fördjupa samarbete, till exempel när det gäller beredskap och försörjningstrygghet. Både när det gäller hälsorisker, gränsöverskridande sådana, men också andra eventuella krissituationer som vi kanske möter och som drabbar oss alla. Under det här året som har gått, snart ett år, det är ju ännu inte ett år, men i alla fall, sen pandemin började har vi haft ett väldigt bra informationsutbyte mellan våra länder, det vågar jag påstå. Både myndigheter, tjänstemän, men också på ministernivå, och ett tack till Danmark för ett aktivt grepp kring den här biten. Vi har kunnat bilda oss en situationsbild som tar hänsyn till epidemiläge och de nationella erfarenheterna, och med en gemensam situationsbild så kan man också hantera den här läget bättre och har en större beredskap, bättre förutsättningar att utveckla beredskapen och med hänsyn till framtida eventuella risker. Under Finlands år som snart börjar som ordförande land så kommer vi att lyfta fram frågan om tätare samarbete just när det gäller försörjningstrygghet och beredskap mellan våra regeringar. Och vi tar emot den här utmaningen med stor iver, och vi ska fortsätta att ha gott samarbete under coronatider tillsammans
och vi ska jobba för att Norden ska bli den mest integrerade och mest hållbara regionen i världen. Tack. Tack till den finske ministern Thomas Blomqvist. Och vi går först över till Färöarna. Kaili Holm Johansen, Jersvel. Och du måste ändra mikrofonen. Ja, tack ska ni ha. Och det är gott att se alla samarbetsministrarna och det är gott att se intressen för det här mötet. Och jag tänker att det är sällan vi har haft så många möten i det nordiska som under den här coronakrisen. Och så det kan bara bli ett gott resultat. Det som jag tänker mig på, vi löser utfordringarna så väl som de uppstår. Och det som jag nu ser fram till som en stor uppgave för Färöarnas vedkommande, också för de nordiska länderna, det är hur vi organiserar en vaccinationsprogram. Hur griper vi vaccinationsprogrammet an och vem går vi till först att vaccinera, för exempel. Så jag har många hänvändelser nu från våra sjöfolk som sejlar runt om i världen om de inte må bli ett av de första erhverv som blir vaccinerat. Och det är också förståeligt för att de är med till att främja världshandeln. För de ska sitta i karantän runt om i världen hela tiden. Och det är inte en god omständighet att leva under. Så sjömännen i det nordiska må få en god möjlighet för att vara de första till att få den kommande vaccinet, tror jag nog. Ellers är det gott att vi kan utveckla erfarenheter. Och jag respekterar och förstår att först av allt är det självklart de nationella tilltag. Det är det enskilda landet som tar ställning. Och det är som Jan Tore från Norge sa det så gott, att det är virusen som är vårt problem i första omgång. Det är virusen som skapar oss de här gränshindringar. Men det är viktigt att vi utvecklar erfarenheter så att vi kan också implementera dem i våra egna länder så att vi blir bättre till att bekämpa den här pandemi. Så det var allt i första omgång. Så tack för vi året. tack till den finske samarbejdsminister Kaili Holm Johansen. Og så stiller vi om til Grønland. Vær så god, Grønland, Sten Lynge. Tak, og tak for jeres oplæg. Det var meget interessant og nyttigt at høre om covid-19-erfaringerne. Og lad mig som det første sige, at det har været godt at se det fortsat god samarbejde i Norden til trods for coronakrisen. Det er godt, vi står sammen. Og i Grønland, der er det fortsat vores mål at undgå smitteudbrud med covid-19. Hidtil har vi kun haft 18 smittede, og alle er erklæret raske. Som det sidste halve års tid erfaring har vist, så er udviklingen ikke statisk, men den er meget dynamisk. Derfor er det vigtigt, at vi hele tiden har fokus på den aktuelle situation, også selvom der er vaccin på vej. Vi skal derfor hele tiden dele viden til hinanden. I Grønland, der har vi jo været meget heldige, men jeg tror ikke, det kun er held, der har gjort, at vi har så få smittede. Vi er meget isoleret. Også vores lokale samfund er meget isoleret. Det betyder, at vi kan inddæmme eventuel smittefare. Hvorimod I har helt andre rammer. Og set fra vores del af Norden, så grænser I jo op til hinanden de fleste af nordiske lande, og det betyder jo, at faren for at smittespredning, den er meget større end
den er hos os. Men hvor er vi på vej hen? Vi skal fortsat samarbejde og bygge videre på initiativer, også på de målsætninger, vi har i Norden. Det vil sige, vi skal hele tiden arbejde for, uanset krisen, at udvikle bæredygtig økonomisk Norden, og vi skal stadigvæk understøtte et grønt og socialt bæredygtigt Norden. Og samtidig så er det vigtigt i det her sammenhæng, at Grænsehindringsrådet hele tiden samarbejder og arbejder ud fra de nye udfordringer, vi har i den her covid-19. Her lokalt, der har Naalakkersuisut indført konkrete mål og indsatser og startet nogle initiativer netop for at sikre Grønland mod en epidemi. Og det har medført, at vi har indført restriktioner i forbindelse med indrejse til Grønland, og det omfatter blandt andet, at man skal have negativ covid-19-test, inden man rejser til Grønland. Og der vil jeg gerne sige, at vi har et godt samarbejde med Danmark på det område. Og vi har haft et godt samarbejde med USA med hensyn til testudstyr, som det er stillet til rådighed, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Så på den måde, der har vi god samarbejde med vores nabo mod vest. Og så har vi så selvfølgelig nogle anbefalinger om, at man ikke må rejse ind og ud af landet, hvis det ikke er nødvendigt. Ja, tak. Nu vi bliver nødt til at stoppe der. Du kan komme tilbage senere. Tak til Sten Lynge fra Nuuk. Og så stiller vi om til Reykjavik. Sætlo Blessaður, Sigurður Ingi. Ja, hej, og jeg vil sige tak for konferencen, og tak til jer alle sammen i Færøerne for at holde den. Nordisk samarbejde har sjældent været vigtigere end i dag i disse pandemiske tider, og pandemien har været udfordring for vores samarbejde, og det er vist. Nogle gange har vi arbejdet godt sammen, men der har også været nogle steder og styrker, som vores samarbejde kan være bedre. Vi har brugt gavnlige metoder, først og fremmest igennem identificering, testning, opsporing, karantæne og isolering for smittede, og vi har delt erfaring, koordineret indsatser, hjulpet hinanden med at få adgang til vacciner, og samarbejdet med at hjælpe vores borgere at rejse hjem i starten var for eksempel et godt billede af godt samarbejde. Men vores samfund bygger på demokratiske værdier, bæredygtighed og respekt for menneskerettigheder, som vores lande forsvarer både sammen nationalt og internationalt. Og det er vigtigt for os, at for de nordiske lande er multilateralisme og samarbejde enormt vigtigt, og nuværende kriser sætter vores fælles værdier under pres, og derfor må vi blive ved med at forsvare disse værdier. De økonomiske konsekvenser har været store, og vi forventer alle, at bruttonationalprodukt mindsker drastisk i vores lande. Vi er afhængige af adgang til internationale markeder og muligheden for at rejse udenlands, og velkomne rejsende fra hele verden, for vores samfund kan bedst trives. Hvad skal vi så gøre nu, vi ser ind til, at vaccinen kommer? Jo, vi mener, at vi må begrænse forekomst og konsekvenserne af kriser, når de kommer op. Specielt når vi ser på grænsehinder og sikre, at spørgsmålene sættes højt på dagsordenen i samtaler og forhandlinger imellem og inden for de nordiske regeringer. Og der mener vi lige fra starten. Og jeg tror, vi skal forenkle og tidligere reglerne for at begrænse covid-relaterede barrierer. Godkendte måske mere hinandens regler og også attester, således at vi kommer bedre rundt omkring i Norden. Jeg vil sige tak her igen. Ja, tak for Island. Så stiller vi om til Norge. Jan Tore Sanner, den norske samarbeidsminister. Vær så god. Velkommen. Tusen takk, og kjære nordiske venner. En stor takk til Færøyene for å arrangere denne konferansen.
Vi står fortsatt i den største krisen vi har gjort i nyere tid. En helsekrise som rammer økonomiene våre, som rammer arbeidsplassene våre, og som rammer vårt sosiale liv. Det er en helsekrise som krever lokal og nasjonal handling, men også internasjonalt samarbeid og internasjonal solidaritet, som det ble understreket fra WHO. Vi har i løpet av de siste 8 månedene hatt over 160 møter på politisk og embetsnivå i den nordiske krets. Det viser det tette samarbeidet vi har, og hvordan det har vært utvekslet ideer om hvordan kan vi begrense smitten, stoppe smitten, hvordan kan vi styrke økonomien og arbeidsplassene, og også hvordan kan vi samarbeide tettere i den nordiske krets. Men vi må også lære av den tiden vi har vært igjennom, hvordan kan vi bli enda bedre neste gang. Det smerter alle å oppleve stengte grenser. Det smerter alle at vi har lukkede samfunn. Men årsaken er smitten. Det er smitten som har ført til stengte grenser. Det er smitten som gjør at vi har strenge reisebegrensninger i vårt eget land. Og derfor så er det aller viktigste, det er at vi klarer å begrense smitten, slik at vi igjen kan åpne våre land og åpne grensen i Norden. Jeg er glad for at vi nå har kommet dit hen at vi kan begynne å diskutere hva vi kan lære, og hvordan vi skal komme styrket ut av krisen. Da er vår felles visjon om et integrert og bærekraftig Norden det viktigste verktøyet vi har for at vi sammen skal komme styrket ut av dette. Tusen takk. Ja, takk Norge og Jan Tore Sanner. Så stiller vi om til Sverige. Varsågod till statssekreterare Christer Nilsson. Tack så hemskt mycket, och jag får som alla andra också säga stort tack till Färöarna för att arrangera den här konferensen och utbytet. Även om vi hade önskat att vi kunde vara hos er idag, så är detta ändå ett bra alternativ för att inte låta den här diskussionen dröja. Det är jätteviktigt att vi lär av den kris vi är i och som vi fortsatt hanterar, och som många säger så är det den kanske allvarligaste och största i modern tid för oss som länder, men inte minst för vårt samarbete och ytterst våra medborgare. Och jag skulle vilja säga att det kanske viktigaste vi har också som regeringar och samarbetsministrar att ta utgångspunkt i att det är människorna i våra länder. Det är den mellanmedborgerliga relationen som är vårt mål. Att vi måste fortsatt se att människor emellan har man en tro, en förhoppning och ser ett värde i det nordiska samarbetet. Det är våra mål, det är våran uppgift, och det är det som vi bör fokusera på. Och det är klart att i det perspektivet så är det viktigt, som flera har varit inne på, att se vad är det vi har gjort väldigt bra. Hemresorna utav våra medborgare i länder där de fastnar i en del. Vi har varit inne på sjukvård där vi har i gränsregioner erbjudit sjukvårdshjälp mellan länder. När medicin i våran IVA blev utmanad med tillgången, så kunde vi också mellan länder, och det är vi tacksamma för, få hjälp med det från svensk sida. Vi har haft ett samarbete när det gäller mycket av internationella flöden utav medicinsk utrustning. Vi samarbetar kring vaccinet, men inte minst till skillnad från många andra regioner i Europa så har vi lyckats upprätthålla mycket av en arbetspendling, att samhällskritiska funktioner har kunnat resa över gränserna och jobba. Och det är klart att det är det som är så viktigt. Det är viktigt för oss att visa gentemot våra medborgare också de här positiva delarna som vi har lyckats med tillsammans. Men vi måste också för att diskutera och blicka framåt fundera över vad är det som inte har fungerat och vad är det vi kan göra bättre.
Och där är väl vårt fokus och det som jag tror vi kommer behöva diskutera ännu mer, just hur kan vi stärka de regionerna? Hur kan vi göra regionerna fortsatt viktiga och intressanta att investera i? Hur kan vi låta arbetsmarknaden som har vidgats över regionerna få rätt förutsättningar? Och då måste vi undvika tendenser till diskriminering eller handelshinder, så att de frågorna kommer öka i betydelse och någonting som vi vill ta med oss framåt. Så att jag ställer stort värde på att vi har haft den här och har den här diskussionen idag. Vi kommer vara väldigt måna om att fortsätta det arbete som också Finland indikerar för att ta vidare hur vi kan stärka samarbetet framåt. Tack så mycket. Så säger vi tack till Christer Nilsson, statssekreterare från Sverige. Och så ställer vi om till de sista gästerna. Välkommen till samarbetsminister från Åland, Annette Holmberg Jansson. Välkommen Åland. Tack så mycket och tack Kaj Leo och Färöarna för en intressant konferens och lika trevligt att träffa er alla, även om vi inte får träffas på riktigt men digitalt. Det var intressant att höra hur man jobbar på Färöarna. Det är väldigt mycket lika det som Dr. Paul Weijer sa som vi jobbar på Åland. Skillnaden är väl egentligen när det gäller gränskontroller och provtagning. Här på Åland har vi valt att inte ha intyg när man kommer till Åland och vi har inte heller någon testning när man kommer till Åland. Utan vi har infört en frivillig karantän på 7 dagar oavsett. Vi har en tät dialog med fartygerna, man informerar noggrant ombord och vi har också god information när man kommer till Åland om vad det är som gäller. Och för att få ett perspektiv mellan juni tills nu så har vi haft över 50 000 inresande. Vi har en incidens på 10 på 100 000 på de senaste 14 dagarna, alltså 3 fall de senaste 2 veckorna. Och det är personer som har smittats utanför Åland eller ifrån en känd smittkedja. Vi har inga dödsfall och få som har vårdats på sjukhus. Jag tror att en av de sakerna som har gjort att vi har lyckats med att få ut informationen till våra invånare och till personer som kommer till Åland är att vi har täta presskonferenser. Vi har haft 100 stycken presskonferenser sedan mars, alltså en i veckan och ibland flera om det behövs. Det är samma personer som oftast är med, vilket ger en hög tilltro och tillit till de personerna. Om man lyssnar och man tar till sig och jag skulle säga att de flesta lyssnar och tittar på dem och får den här informationen som är oväsentlig, eller väldigt väsentlig att de får. För jag tror att kommunikation är någonting som är en nyckeln för att lyckas få ut informationen. Det som vi har dock som en oro, det är väl kanske de framtida hälsoeffekterna som kommer på grund av sociala och ekonomiska effekter. Det är en turistö som ni vet och vi har en 16% i BNP-nedgång. Vi har en 9% i arbetslöshet och då ska man ta det i beaktande att vi brukar ha 3%. Och det här är en turismö och nu våra företagare ska leva på 3 månader på sommaren för att överleva vintern och vi ser med en viss oro för hur vintern och våren ska bli. Men vi ser framåt och hoppas på ett bättre år 2021 och på Åland så kommer vi att inleda med att fira att Åland fyller 100 år och det kommer vi att börja med och vi tänker fira det i ett helt år. Så det 9 juni 2022 så fyller Åland 100 år. Så det om något är någonting jag tänker fokusera på i allt annat. Men tack så mycket. Tack så mycket Maria Hamn och vi hoppas självklart att vi får möjlighet för att fira jubileet. Vi har tid till korta repliker eller frågor från ministrarna. Är det någon av ministrarna som vill komma med en kommentar? Jag kan inte se någon handuppräckning. Så går vi vidare till de parlamentarikerna som vi har med på linjen. Hvis I tänder deras kamera och så ska jag också säga till lyssnarna på YouTube att ni kan också komma med frågor till ministrarna senare. Det kommer en mailadress på skärmen och jag kan också kommentera på YouTube.
Men den første parlamentariker som får leilighet til å stille en fråga, og den skal helst være stillet til en minister, sier hvilken minister i frågar. Og den første blir fra den socialdemokratiska gruppen, Gunilla Carlsson. Varsågod. Tack så jättemycket och tack för en väldigt intressant konferens i ett så viktigt ämne. Min fråga hade jag egentligen tänkt att ställa till alla då, men då får jag välja ut någon och då tänker jag att jag väljer nog ut Norges minister. Vi har ju haft en unik stängning av de nordiska gränserna under den här krisen och vi vet att detta påverkar relationerna mellan människor i våra länder. Vi vet också att våra länder har haft olika syn på behovet av stängda gränser för att begränsa smittan. Men vi delar naturligtvis alla ambitioner att öppna dem igen så snart som möjligt. Vad tror du att vi som politiker kan göra för att återskapa förtroendet mellan människor och integrationen mellan våra länder när vi återigen kan resa fritt? För jag ställer frågan utifrån att vi får rapporter om att det finns konflikter, inte minst i våra gränsområden, emellan medborgare som tidigare inte har sett problem med gränserna emellan, i det här fallet tar jag då Sverige och Norge. Men där vi nu, jag funderar väldigt mycket på hur skapar vi tillbaka förtroendet emellan våra länders medborgare. Tack. Tack Gunilla Carlsson. Och vi ställer frågan direkte videre til Norge, Jan Tore. Varsågod. Tusen takk. Ja, diskriminering og konflikter selvfølgelig helt uakseptabelt, og det må det tas tak i lokalt. Men spørsmålet ditt, hva kan vi gjøre? Ja, det viktigste vi kan gjøre, det å stoppe smitten. For det først når vi har fått kontroll på smitten at vi kan gjenåpne våre samfunn. Og det jo den kampen vi alle kjemper hver eneste dag. Og vi ser at når vi holder smitten nede, så kan vi også åpne opp økonomien, få jobbene tilbake, og også vår egen hverdag tilbake. Så jeg har tro på det nordiske samarbeidet. Jeg har tro på at vi skal komme styrket ut av dette. Og jeg mener det viktig at vi alle bidrar til å løfte frem det nordiske samarbeidet og vise hva vi får til, også i en krise hvor vi hjelper hverandre, både med smittevernutstyr, med tilgang til vaksiner, og hvor det også har vært løst en del konkrete problemstillinger i grenseområdene, og det må vi fortsette med gjennom den direkte kontakten som mellom regjeringene og mellom fagfolkene våre. Ja, vi sier takk til det svar fra Norges samarbeidsminister Jan Tore. Nå mister jeg navnet vekk, Sanner. Og så stiller vi om til København, eller går ut fra, Bertel Haarder. Velkommen til Færøerne via København. Og du må si hvilken minister du spørger. Ja, tak. Jeg vil følge op på Gunilla Carlssons spørgsmål. Jeg synes, at Danmark og Norge og Finland har håndteret grænserne på en måde, som Sverige ikke kan være tjent med. Og derfor synes jeg, at der er brug for, at man efterfølgende tager en drøftelse af, hvad kan vi lære af det, vi har været igennem. Og han andre, så jeg tror det bare blir ikke av gutta. Det bare Norge som ikke hører hva som blir sagt? Nå, det var især henvendt til dig. Skal jeg tage en højtaler på? Vi har et lite teknisk problem med Bertel. Jeg beklager, Bertel. Ja. Norge, I kunne ikke høre i Norge? Det var helt stille fra Bertel Haarder. Det lyder ikke mye som Bertel at være helt stille. Det kun en Norge, der ikke kan høre Bertel? Jeg vil. Norge, kan det være et problem med deres høyttaler? Vi andre hører Bertel, så vet jeg ikke om I har et lokalt problem i Norge. Ja, det kan jo være grensehinder, men så har vi fatt i den rette personen til å løse det, vil jeg tro.
Berstel, kan du ställa spørsmålet till en annan minister? Jag tror de andra kan höra han. Hör dig. Ja. Välkommen tillbaka, Berstel. Mit budskab var, at jeg synes, at den danske og norske og finske håndtering af grænserne under coronakrisen har været uheldig, især set fra et svensk synspunkt. Det har været meget skadeligt for forholdet mellem Skåne og København, men jeg ved, der også har været problemer ved den svensk-finske grænse. Og jeg synes ikke, at man som Jan Tore Sanner blot kan henvise til smitten, fordi under hele krisen, der har der ikke været mere smitte i Skåne, end der har været i København, og alligevel har grænsen været lukket. Og det er jo det samme ved Torneelven, og jeg ved, det har været det samme også i det svensk-norske grænseområde. Og derfor vil jeg gerne som formand for det nordiske grænsehindringsråd sige, at jeg synes ikke, at statsministerne havde ret i det, de sagde ved Nordisk Råds session, hvor især den danske og norske statsminister sagde, at der var intet, der kunne gøres bedre. Der vil jeg gerne sige, jo, der er noget, der kan gøres bedre. Og det synes jeg, at samarbejdsministerne skulle drøfte. Norge fick det du hörde det den här gången, eller ställer vi om till... Nej, okay. Det kan vi... Men du kan höra oss nu. Ja. Det som Bertel Hårde säger, det är att det är ett stort problem isär för Sverige, att Sveriges grannländer har luckat gränsen, för det är inget bevis på att gränsområdena i Sverige har varit drabbat av mer smitta. Syns du att det har varit riktigt att Norge, Finland och Danmark har luckat gränsen till Sverige? Svaret mitt på det spørsmålet er ja, det har dessverre vært helt nødvendig med strenge smittevern både mellom våre land, men også i vårt eget land. Også internt i Norge så er det begrensninger på i hvilken grad man kan reise fra den ene regionen til den andre. Man blir anbefalt å reise minst mulig. Og det at vi stenger grensene mellom våre land, det smerter oss alle. Det smerter alle som er glad i et åpent Norden og kontaktene over grensene. Men vi ser i Norge at mye av smitten også kommer fra andre land, kommer av reiseaktivitet, og derfor så har det vært helt nødvendig med strenge begrensninger på grensen. Men vi jobber hver eneste dag for å få smitten ned, og lykkes vi med det, ja, så kan vi også åpne våre grenser opp igjen. Ja, tack Jan Tore Sanner. Vi går vidare i spörgrunden och vi ska höra från den konservativa gruppen till Cecilie Tenfjord Toftby. Varsågod. Tack så jättemycket och tack för en mycket viktig och bra debatt. Det inleddes idag med orden, det finns ingen drejebok för hur vi löser covid-19-krisen. Och det var Färöarnas samarbetsminister Kai Leo Holm Johansen som sa det här så klokt. Men min fråga idag, den går till Flemming Møller Mortensen som för tiden representerar ordförandeskapet i Nordisk råds ministerråd. Och de nordiska länderna har agerat olika. Och det är fullt förståeligt med tanke på att ingen sitter inne med lösningen som alla har sagt här idag. Vi har hört vad ministrarna har sagt och jag tycker också det som Gunilla Carlsson sa och också det som Bertel Hårder sa. Det visar att vi parlamentariker kanske går in i den här debatten med en annan syn på hur frågorna borde lösas. För en följd har det blivit mer eller mindre stängda gränser som flera har tagit upp här idag. Och misstänksamheten till varandra, den har vuxit tyvärr. Och vi ser oss idag mer än tidigare som invånare i Sverige eller Norge eller Danmark mer än att vi är en del av den nordiska familjen. Samtidigt så kvarstår det här viktiga målet om att Norden ska vara världens mest integrerade region. Och vi politiker, vi kan fortsätta att jobba på det, men det målet kan bara nås
när vi som bor här i Norden har förtroende för varandra och ser samarbete som en väg mot framgång. Vi politiker kan så sagt vara överens, men jag tror inte att vi kommer att nå målet om inte människorna som bor här har förtroende för varandra. Och min farhåga är att det nordiska samarbetet har tagit skada på det mellanmänskliga plan under covid-19. Och hur avser Danmark, då, som just nu sitter inne med ordförandeskapen i ministerrådet, att agera för att återuppbygga och återskapa förtroende på det mellanmänskliga plan hos alla nordiska länder? För utan vänskapen, utan förtroendet och utan känslan av att vi tillhör Norden bland oss som bor här, så förlorar det nordiska samarbetet mycket av sin kraft och betydelse. Ja, tak. Cecilie Tanfjord fra Sverige. Flemming Møller, har vi mistet tilliden til hinanden under den her krise, var spørgsmålet. Værsgo, Danmark. Nej, det har vi ikke, og det må vi ikke gøre. Jeg synes, vi er forbundet i en vision, der er helt rigtig, og det er, at vi skal fokusere på det, der er Nordens styrker og det, der binder os sammen. Og jeg er meget enig med dig, at jeg føler også, at vi har familiære bånd, selvom det ikke er genetiske bånd, så det er rigtig vigtigt. Jeg synes ikke, mistænksomheden er steget, men jeg er meget enig i, at pandemien har udviklet sig sådan, at de enkelte lande har gjort alt, hvad de kunne ud fra en sundhedsfaglig vurdering af at passe på sin egen befolkning. Det har været det primære, og det tror jeg, det har været i hvert eneste land i verden. Men jo ikke dermed sagt, at man ikke skal gøre alt, hvad man kan for at holde sammen, og også styrke og bevare de bånd, der er til nabolande. Jeg synes, vi har prøvet det her i Danmark inden for de sidste uger, hvor vi har haft en region lukket ned, hvor vi har lavet grænsehindringer til resten af landet. Så vi ved godt også her i Danmark, hvor vanskeligt det er, når det pludselig er en hverdag. Men det har været et spørgsmål om jo ene og alene at reducere smittespredningen, for dermed også at tage vare på hele Norden og hele verden. Det er det, der ligger i vores forpligtelse at gøre. Jeg må sige, jeg synes, vi har arbejdet sammen i Norden. Og vi er også af den fælles erkendelse, at coronaen har ændret sig fra uge til uge, og derfor har det også været svært at lægge strategier og planer for, hvad der skulle gøres. Men her er det min helt klare opfattelse, at når vi kommer på den anden side af den her pandemi, så skal vi bruge rigtig mange kræfter på at evaluere og lave beredskaber og lave styrkelse på både information og data og kapacitet. For så siger vi tak til Danmark i ord om et styrket samarbejde i en post-pandemi-tid. Og så stiller vi om til den nordisk grønne venstregruppe til Christian Juhl fra Danmark. Velkommen til, Christian Juhl. Og husk at tænde mikrofonen. Og husk at tænde mikrofonen. Der var den. Den skulle være tændt nu. Det er den der. Så både Bertel og Jan Tore kan høre. Jeg vil egentlig gerne stille det til både Sverige og Finland, men nu må vi se. Det drejer sig om, at Nordisk Råd har jo længe før pandemien startede lavet en strategi for samfundssikkerhed, hvor vi også kom i dialog med ministrene, fordi vi synes, at de var for overfladiske i deres første skriftlige svar. Og der fik vi heldigvis en god dialog om, hvad vi skal gøre i fællesskab, og hvordan vi kan forberede os bedre på både pandemier, skovbrande, oversvømmelser, orkaner, og hvad der ellers kan komme af ulykker, som kan ramme landene i et format, hvor vi ikke selv kan klare det. Og jeg synes, vi er kommet i en god dialog med ministrene, og der er rigtig meget både at lære hinanden, men også at vi stiller vores grej og vores viden til rådighed for hinanden. Men nu skal vi jo forhåbentlig snart ud af den her pandemi, og der vil jeg gerne høre, vi har set nogle grimme eksempler på, at de rige lande, også EU, også USA og en række andre rige lande, de hamstrer rettigheder til medicin og siger, vi vil først, America først eller EU først. Og det betyder, at når det er markedsøkonomien, der skal bestemme, så er markedsøkonomien i sådan
en tilfælde ikke altid vores ven. Og der vil jeg høre, hvordan vil I modvirke, at de rigeste hamstrer den vaccine, der er til rådighed, sådan at vi deler det med de fattigste lande? Det er ikke kun af egoisme, jeg spørger, men jeg spørger også, fordi hvis ikke vi sørger for, at de fattigste lande får bekæmpet pandemien, så kan vi få en ny bølge, og det er vi heller ikke selv interesseret i. Ja, og vi stiller spørgsmål videre til Finland. Thomas Blomqvist, hvad kan I Norden gøre for at sikre, at andre lande også får adgang til de nødvendige vacciner og andre ting? Tack för frågan. Det är naturligtvis en högst relevant och fråga som nu är framför oss. Jag erkänner att jag vet inte säkert hur man har tänkt göra i Finland eller Norden eller Europa. Det är andra ministrar som ansvarar för den saken. Jag vet att vi har på gång ett samarbete inom EU, att vi alla länder tillsammans försöker skaffa vaccin åt befolkningen, men jag delar naturligtvis också synen på att det inte får vara så att det här vaccinet är förbehållet enbart befolkningen i de rika länderna, industrialiserade länderna, utan för att vi ska klara av att kunna hantera den här pandemin som ju är global, så krävs det att befolkningen i hela världen får tillgång till det här. Exakt hur det ska göras så måste jag faktiskt nog lämna till någon annan att svara på, men jag tycker att den här frågan är viktig och jag kan kolla upp också vad Finland gör och vad kanske sundhetsministrarna, hälsoministrarna i de nordiska länderna tillsammans har funderat på, men just nu och här har jag inte den kunskapen. Ja, tack Finland. Det en annan minister, måske fra et EU-land, som kan svara på det? Norge, du værsgo, Jan Tore. Ikke medlem av EU, dessverre, sett fra mitt ståsted. Det er et veldig godt og relevant spørsmål som blir reist. For skal vi både håndtere denne krisen, men også fremtidige kriser, så krever det samarbeid, og det krever internasjonal solidaritet. Det er et viktig program som er iverksatt, ACT-A, som WHO, EU-kommisjonen, Norge og jeg tror også Sør-Afrika er med og leder. Der er det behov for betydelige økonomiske ressurser for å sikre smittevernutstyr og vaksiner til utviklingsland. Norge bidrar økonomisk, men det er svært viktig at også andre land bidrar i dette samarbeidet med penger. Og vi forsøker også å mobilisere privat kapital, slik at vaksine ikke blir forbeholdt den rike del av verden, men også blir mulig for hele verden. Ja, så sier vi takk til Jan Tore Sander fra Norge. Og så har vi en väldigt hurtig kommentar från Sverige, Christer Nilsson. Varsågod. Bara kommentera snabbt där, precis som alla har sagt att det är viktigt. Jag vet också från våra biståndsarbete och utvecklingssamarbete att där finns ju en nordisk samarbete kring att möjliggöra tillgången till vaccin som jag tror är jätteviktigt. Vi har också diskuterat Trade for Health, det vill säga hur vi kan minska tullar och annat för distribution av medicinsk utrustning som nu diskuteras globalt som ett svenskt nordiskt initiativ som har fått stort stöd globalt. Så att jag tror den här solidaritetstanken jobbar vi med på många olika sätt och det ska vi vara stolta över. Tack. Tack för det, Sverige. Och så går vi vidare till den sista parlamentariker från Nordisk Frihet, gruppen Nordisk Frihet, Staffan Eklöf från Sverige. Välkommen till Staffan. Tack så mycket och tack för möjligheten att ställa en fråga och tack för konferensen. Först en liten kommentar. Vi anser att det är naturligt för varje land att värna om sin egen befolkning och från våran sida så finns ett obrutet förtroende för våra nordiska syskon. Så över till frågan. Och det är en fråga som handlar om en jämförelse mellan två länder så jag blir nödgad att ställa den till två länder. Det handlar om orsakerna till de skillnader som finns mellan de nordiska ländernas strategier. För det har varit stora skillnader.
Och jag tänker att någonstans går det en gräns mellan den vetenskapliga rollen, expertisen å ena sidan, och den politiska rollen å den andra sidan. Och när jag ser på de olika... Kan vi få en fråga till en minister? Ja, det går till Finlands minister och till Sveriges statssekreterare. Frågan, någonstans går det en gräns då, som jag sa. Och när jag ser på de olika ländernas hantering av coronapandemin så tycker jag att det verkar som att man har satt den här gränsen mellan expertis och politik på olika ställen. Så min fråga är då att hur har de två olika länderna resonerat om var gränsdragningen mellan expertis och politik ska gå? Tack. Ja, frågan ställer vi vidare till Finland. Varsågod, minister. Tack för frågan. Jag kan naturligtvis enbart svara för Finlands del. Men kanske jag börjar med att säga att så som jag har förstått det så i praktiken har vi också för befolkningen i Sverige och Finland haft liknande restriktioner, en del baserade på rekommendationer, andra på mera tvingande lagstiftning. När det gäller Finlands del så har vi liksom alla andra länder och beslutsfattare i alla länder naturligtvis inte veta vilka åtgärder som är de riktiga. Ingen har vetat det. I Finland har vi väldigt långt valt att lita på expertis inom epidemiologi, social- och hälsovård, juridik, smittspridning och så vidare. Och på basen av deras syn sedan försökt fatta kloka, vettiga, ändamålsenliga politiska beslut. Många gånger tycker vi att vi har lyckats, en del gånger kanske inte så bra, men i stunden har vi försökt göra rätt avvägningar och det här har varit en väldigt utmanande och vansklig uppgift för alla beslutsfattare och det där, ingen har vetat vad som är rätt och vad som är fel. Jag är väldigt glad över att situationen i Finland har varit rätt bra länge just nu. Så säger vi tack till Finland för de ord om det kommande samarbetet på det området. Och så har vi fått ett spörsmål från publiken. Och jag ställer det, kan man säga, lite brett. Och hvis någon har lust att räcka handen upp så kan de göra det och svara. Men det får bli väldigt kort att svara också. Spörsmålet är således, finnes det innenfor Norden en vilje att ha samnordiska regler för reisende innenfor Norden efter att vaccineringen har begynt? Hvis det någon av ministrarna som har lust att starta och svara på det? Vi startar med Färöarna. Kai Leo Holm Johansen, minister, har ett svar på det. Varsågod. Ja, först av allt vill jag säga att selvfølgelig må vi respektera de nationella kompetenser i nordiska landet. Men jag tror att vi kan göra några ting bättre i ett samarbete mellan samarbetsministrarna och Gränsehindringsrådet. Jag tror att vi ska kika efter hvordan vi på en bättre och flexibel måte kan monitorera och förändra reiseveiledningar hurtigare än vi har gjort det hittills. För att det kan förändra sig hurtigt och därför ser jag för mig att vi kan ha en databas på en eller annan måte så att vi reagerar mer flexibelt på de förändringar som är i det enkelte landet. Således att vi kan färdas fritt med också med respekt för den personliga frihet. Och jag kan bara sluta det av att är alla välkommen, hjärtligt välkommen selvfølgelig till Färöarna, enten ni är positiva eller negativa. Vi finner era livet, vi testar alla som kommer in. Med den invitation till de andra ministrarna om att komma till Färöarna. Vad säger i Island? Ska vi ha en fälles strategi eller fälles regler för reisande mellan länderna? Vad säger Sigurdur Inge, minister? Jag syns det är en god idé och det är något som vi borde arbeta på och jag är enig med Kai Leo att det är sån en ny tanke som må vi pröva att komma igenom för vi kan ju höra att problemen är
store, og vi jo politikere og til å løse dem. Så jeg enig med, det noe som vi må se inn på. Jeg synes vi går et litt nummer ut av det her, siden vi har formannen for Grensehindringsrådet med, så vi har en veldig kort kommentar fra formannen i Grensehindringsrådet. Hva synes du om at denne grensehindring blir taget ned? Og tenn på mikrofonen, Bertel. Det sød musik, det jeg hører fra Island og fra Færøerne. Jeg synes virkelig, at en af de ting, vi må kunne lære, det er, at eftersom vi alle rejser i Norden med mange af de samme fly til mange af de samme lande, så må vi også kunne koordinere vores rejsevejledninger og vores regler om test og karantæne osv. Det synes jeg virkelig er en god idé. Og jeg vil gerne opfordre samarbejdsministrene til at tale videre om det, sådan som Ingi antydede her, og også Kai Leo. Tak, Bertel Haarder. Klokken nu litt over halv tre. Den finske samarbeidsminister Thomas Blomqvist, det de der overtar formannskapet efter nyttår. Har du fått noen nye viten og nye ideer om hvordan Norden kan komme videre med denne krisehåndtering når du tar over formannskapet for samarbeidsministerne? Varsågod. Tack. Jag tycker att det här var en väldigt värdefull konferens och bra diskussion och vi har en hel del att ta med oss härifrån. En del av frågorna som vi har diskuterat var bekanta från tidigare, men här kom också en hel del nya infallsvinklar och goda tankar om hur vi kan ännu fördjupa och förbättra det nordiska samarbetet, vad vi kan lära av den här krisen som vi just nu ännu genomlever, vilka saker vi ska kanske kunna koordinera bättre, i viss mån förbättra informationsgången, men också ta vara på de saker som vi har lyckats bra med trots den här krisen. Det finns nämligen också en hel del sådana, framförallt det som här har sagts av alla ministrar, nämligen det att det nordiska samarbetet fortsättningsvis är starkt, den gemensamma viljan är klar och visionen är klar, och det kommer också Finland som ordförandeland att jobba för att den visionen ska förverkligas och att vi kan bli ett integrerat område, världens mest integrerade område. Och naturligtvis vill vi att den här pandemin, att vi ska lyckas i bekämpningen av den så vi kan återgå till normal dagsordning. Men det är naturligtvis inte fast i bara ordförandeland eller ordförandeskapet, men det hoppas vi säkert alla. Men tack en gång för en väldigt bra konferens. Tack för det, Finland, och lycka till med deras arbete i nästa år. Så har vi kommit till avslutningen på den här konferensen, och hvis jag kan tillåta mig att göra någon väldigt hurtiga konklusioner, så tror jag att jag kan konkludera experternas råd ned till 3 ord: masker, gratis test och mer samarbete. Det var de hurtiga konklusioner från våra 3 experter. Så kan vi säga att ut fra deres diskussioner tror jeg at vi kan komme til at jeg har et ønske om mer samarbeid. Det godt at samarbeidsministeren har det, tror jeg vi kan konkludere. Det viktig at styrke de offentlige sunnhetsforanstaltninger, og hvis vi gør det, så bør vi ikke være bange for at reise. Testning og smitteoppsporing nøgleord i pandemiens nedkjempelse, har vi også lært i dag. Vi skal ha erfaringsutveksling og samarbeid, og så ikke minst skal vi ha koordinerede innsatser omkring innkøp av utstyr som I allerede har bevist kan være muligt, og jeg har også vist at samarbeidet med å få deres borgere hjem har fungeret fint, så det noe å bygge noen erfaringer at bygge det på. Men så har vi også lært, ikke minst med spørsmålene fra våre parlamentarikere, at det noe arbeid å gjøre med å bygge den felles nordiske tillit opp igjen, og det var bestyrkende for I hvert fall nordister at høre at ministrene ønsker et styrket nordisk samarbeid I en efter pandemisk tid. Det ser vi alle frem imot. Og vi skal fortsette med at arbeide med at forberede oss på alle mulige kriser, ikke bare pandemiske kriser, men andre kriser, og det har vi jo Svalbard-gruppen til at gjøre.
Så det er nogle af konklusionerne, som I som ministre kommer til at arbejde videre med på jeres møder i den næste tid. Og så håber vi, at hvis det er muligt for covid-19, vaccinen er kommet, eller andre ting har gjort det muligt, at vi ses her på Færøerne til den såkaldte coronakonference i første halvår af 2021. Det skal I være hjertelig velkommen til. Vi ved, at det er mange af jer, der gerne ville have haft flere kommentarer, men desværre vi har sat tiden til 1,5 time. Så vi siger tak fra Tórshavn her i dag. Vi ses igen til konferencen på Færøerne i første halvår 2021. Og til alle dem, der har været med på vores YouTube-udsendelse, forhåbentlig har I fået noget ud af den her transmission. Tak for at I fulgte med. Tak for.